Ett viktigt förtroendeuppdrag i förbundet är att arbeta i valberedningen. Valberedningens uppdrag är att föreslå en styrelse som tillsammans besitter kompetens att leda förbundet. Att hitta rätt personer med kompetens och förmågor är viktigt och tar tid. Därför arbetar valberedningen med detta löpande under året. Varje vår kan du som medlem tipsa valberedningen genom att nominera personer som du tror skulle passa bra i förbundsstyrelsen. Valberedningen består av en ordförande, en viceordförande och ytterligare 5 ledamöter. Ledamöterna väljs på ingenjörsfullmäktige i november. Mandatperioden är 2 år. Det är valberedningen som lämnar förslag till ingenjörsfullmäktige på vilka som ska ingå i förbundsstyrelsen och vilka som ska vara förbundets revisorer. Utöver det bereder valberedningen beslut till ingenjörsfullmäktige om arvoden och regler för kostnadsersättning till ledamöter i centrala förtroendeuppdrag i förbundet. De ansvarar också för att ingenjörsvalet genomförs var 4 år. Då ska de 81 ledamöterna till ingenjörsfullmäktige väljas. Valberedningen arbetar för att det ska finnas ett brett utbud av listor för dig som medlem att rösta på, men också för att valdeltagandet ska bli så högt som möjligt. En väl fungerande valberedning är alltså viktigt för förbundets fortlevnad och för de demokratiska värdena.